jag bar mig väldigt illa åt och var väldigt obalanserad. Men numera när jag så att säga tappar eller de sista år, 20 åren när jag tappade kontinensen i samband med arbetet, så uppfattade jag ju det i så oerhört hög grad som ett en fadäs i min yrkesutövning. Jag tyckte plötsligt att jag hade misslyckats i mitt yrke. Därför att jag tycker det är viktigt, otroligt viktigt, att i den här fantastiska, märkvärdiga miljön som en filmateljé eller en tv-ateljé, där det är så många olika sorters människor som ska arbeta tillsammans, så är det väldigt viktigt att där finns en mild, jämn, lugn, munter, stillsam, onevrotisk arbetsatmosfär, men hela tiden drivande, så att det inte är någon som kroknar, ingen som känner att nu så nu så är det slut eller nu orkar vi inte.